Står vi här med Johan Hedman, tvåmålsskytt. En match som länge var en pärs. Mm. Hur gick tankarna ner på planen? Ja, det kändes... Vi har inte legat under mycket alls under säsongen. När de gör 1-0 och vi spelar ingen bra. Och de är ett division 3-lag som såklart, det här är ju största matchen för säsongen för dem. Så krigar som djur, så jag kände att det kommer bli svårt. Det var viktigt att vi fick 1-1. Då kändes det klart tryggare. Men samtidigt, vi kom inte upp i standard och då är det svårt. Då är det svårt. Mm. Vad var orsaken då? Var det helt enkelt en underskattning? Jättesvårt tycker jag att svara på vad det är som gör det. Jag tror att när man går till var och en för sig, tror jag alla ändå gav 100%. Samtidigt är det klart att skulle vi möta Barcelona skulle vi säkert gjort ett ännu hårdare jobb. Och jag menar, för dem kanske vi var lite Barcelona. Kändes som i alla fall. Och det spelar vi inte som. Så det är svårt att säga orsaken. Det blir en negativ trend och så är det svårt att lyfta sig från det. Så vi går igenom dina två mål också bara? Ja, det kan vi göra. Ja, första målet så fan att jag får bollen på vänsterkanten, driver inåt. Och så kommer den ut till Landeberg och så spelar han tillbaka och så gör jag ett mål utanför straffområdet. Det var inte i förrgår alltså. Det är väl andra i karriären och sådär. Så det var väl inget jätteskott, men målet måste stå lite fel eller sådär. Så det går in. Andra målet är ju i slutet. Inkast som Oskar skarvar och jag tar ner på bröstet och skjuter in den från väldigt nära håll. Bra. Då tackar vi så mycket, Johan. Tack så mycket.